ge oss vilket motstånd som helst och vi ska göra allt för att gå vidare liksom. Vi är riktigt bra. Vi har inte nått vår toppnivå än. Tillsammans med SM-guld är ju vårt stora mål för säsongen. Det är någonting man drömmer om, kunna ta sitt lag ut i Europa. Vi är AIK och vi är inte här för att delta, vi är här för att ta plats. Köp via Play så stöttar AIK i resan mot Europa League.